The Alters är ett spel som jag varit nyfiken på länge. Ett spel som inte går att sätta fingret på exakt vad det är som lockar mig. Och ett spel som inte säger allt i sina trailers. Du axlar rollen som Jan Dolsky, den enda överlevande efter en kraschlandning på en planet. Det går snabbt upp för dig att du är den enda överlevande och du har inga som helst planer på att dö här. I det otroligt coolt designade skeppet inser du att här finns det heller ingen som kan hjälpa dig. Och att skaffa mat och material blir A och O för att hålla sig levande. For a moment I hope someone else made it. I need to find the comms room and get help. Skeppets layout påminner lite om Fallout Shelter. Det vill säga att du bygger olika rum och moduler som du sätter ut och kan flytta runt. Trevligt nog utan mikrotransaktionerna. Vi kastas ganska omgående in i en mineralsamling utanför skeppet och jag inser att Jan har en mätare för både hunger och ork. Alltså måste jag komma ihåg att sova och äta innan solen går upp om 6 dagar och bränner oss sänder till aska. Hello, can anyone hear me? Jag försöker febrilt få kontakt med någon genom skeppets kommunikationsmodul. Men kvaliteten på samtalet är minst sagt dålig. Mayday, anyone? Where am I? Efter att ha samlat på mig material och byggt en modul för urvinning och kopplat den till skeppets strömförsörjare händer det saker. Och det slutar med att jag gör en alter. En alternativ version av mig själv. Man kan kalla den klon. Den här klonen är min första men absolut inte sista. I know this is abrupt, but I'll need you to focus. Focus. Wait, why are you? Helt plötsligt börjar jag inse att trots att det här är min alter så har den sina egna tankar, känslor, minnen med mera. Och jag inser snabbt att alla kloner kommer vara väldigt annorlunda och reagera därefter på hur jag pratar med dem. I did what you created me for. Now stay away from me. Till en början kommer vi inte alls överens. Jag försöker vara diplomatisk, men han är inte en känslomässig person utan mer faktabaserad. Men efter en stund spelande lyckas vi mötas halvvägs. What do you think? Och redan under vår första måltid känner jag hur mycket jag uppskattar exakt sånt här i spel. Relationer och val som påverkar allt runt omkring under spelets gång. Cheer her up and make pierogi for her. Right. Yeah. I put like a ton of salt into the filling. Eftersom Technician är det enda valet du har när du skapar din första alter och det som faktiskt behövs, så lyckas jag och Jan till slut att få igång skeppets motorer och flyr från det annars dödliga resultatet som hade blivit om vi hade stannat kvar. The Alters går på tid, men stressen känns inte av så mycket som jag var rädd för. I alla fall inte till en början. Med det sagt så har du inte tid över att bara låta dagarna gå. Då tar spelet slut snabbt. Vid varje avslutad dag skapas en save du kan ladda in om allt skulle gå åt helvete den dagen. Dock är sparplatserna limiterade. Efter ett tags spelande måste dock en hel del hårda beslut fattas och jag mår genast dåligt. Jag får dåligt samvete och börjar ifrågasätta mina val. Eftersom de val jag gjort innan påverkar verkligen vad som händer och hur dialogerna utspelar sig. 11-bit Studios har verkligen lyckats fånga stämningen av hur en annan planet skulle kunna vara. De använder sig flitigt av den hårda miljön och de tuffa förhållandena mot dig som spelare på ett otroligt snyggt sätt. Och de har också hoppat över sci-fi-delen en massa utomjordingar som kräver laservapen och så vidare. Effekter som stormar, norrsken och stora hav är riktigt snyggt gjort. Musiken i The Alters är otroligt bra. Den för tankarna direkt till sci-fi och rymden. Jag skulle faktiskt gå så långt att påstå att den ger mig Interstellar-vibbar, vilket inte alls är ett dåligt omdöme. Soundtracket här är ett måste.
Dialogerna och hur alla de olika alters pratar känns verkligen trovärdigt. Och alla de olika personligheterna gör att det känns som det verkligen är så här man skulle reagera och bete sig i en situation som denna. Alla prylar som du kan skapa, alla saker som går att forska fram med mera, känns genomtänkta. Inget lämnas till slump och ingenting är onödigt. Utan allt handlar om vad du tror är bäst. Och det du tror är bäst kanske inte alltid är att alla ska må bra, utan att alla faktiskt ska överleva. Jan, did you notice we're running out of repair kits? Want me to take a look there? The Alters är ett spel som överraskar på ett sånt där positivt sätt och är en frisk fläkt jag verkligen uppskattar. Det är heller inte ett spel som bränner hål i din plånbok. Jag kan varmt rekommendera The Alters till dig som gillar sci-fi, management och en upplevelse som lånar idéer men gör alla till sina egna. Ett av 2025s absolut stora överraskningar. Together we can win this fight. If I could take